Hej allihopa! Hallå, tjena. Okej, en gång till. Hej allihopa! Tjena mors. Idag, ni vet redan vem det är. Det är min pojkvän i alla fall. Och som ni vet så äter vi båda mer veganskt numera. Eller jag äter helt veganskt. Jag lever inte en vegansk livsstil, men jag äter vegansk mat. Och jag har köpt massa godsaker från en vegansk affär som jag hittade. Så det är bara massa godis och kakor och chips och sådana saker. För att jag tycker det är kul att kolla på sådana här trying American candy. Så jag bara, men då provar vi veganskt. För att vi har inte gjort det och vi har inte provat någonting. Så jag tog lite av varje. Sounds good. Mm. Och så ska vi ge betyg 1-5. Och 5 okay. Är superduper gott. Mm-hmm. Alltså typ såhär, åh jag vill leva på det här. Och 1 är såhär, men sådär. Och 0 är verkligen såhär, fy, jag vill typ spy. Okej. Fast jag frågade hon i butiken så att typ allting ska vara gott. Det är bra att man säljer god mat. Men jag tänker att vi måste ju ändå prova sånt som är gott. Yes. För om det inte är gott, då vill man ju inte fortsätta med det här liksom. Vi börjar med de här. Okej. Och det är Sour Snakes, Naturally Tasty Fruit Gums. Mm-hmm. Och det står organic, glutenfri, laktosfri, vegan. Och den ser ut så. Okej. Deli. Mm. Ska vi ta hela på en gång eller? Ja, jag gör det. Okej. Med tanke på att man ändå vet vad man äter, att det är bra grejer, så känner man ju en viss freshness över det hela. Mm. Och det är ju, vad är det man kallar det här godiset? Det är ju segt godis. Mm, men den var jättegod. Mm. Den var ju sour, ja, vilket det står. Mm. Fast den var inte direkt jättesur. Den satte sig lite i tänderna då. Mm, det känns som den fastnade lite. Nej, men det här är ju godis som är bra liksom. Ja. Nej men det smakade ju inte veganskt. Det smakade ju som vanligt godis. Ja men visst gjorde det. Alltså jag hade ju inte märkt skillnad alltså. Nej inte jag heller. Jag hade bara blivit glad om det var en sån här skillnad. Ja det är då man bara yeah. Men alltså jag tyckte de var asnice. De var goda. Okej, betyg 1-5. Du först. Typ 4. Okej, jag säger 3. Mm. För att den hade varit liksom bättre om den var sur på riktigt. Jag gillar sura godisar. Men jag tyckte inte att den var sur. Men konsistensen får jag. Smaken får jag, surheten får jag. Nej. Den är bra. Okay. Det var ett godkänt godis. Det var godkänt. Ja, vi kan köpa den igen typ. Du vet ju ändå vad jag faller för. Det är kakor. Ja. Och på tal om kakor. Hej, du har det. Jag har köpt såna här. Det här är chocolate chip cookies. Mm. Som också såklart är helt veganska. Och Jesper är en sucker för chocolate chip cookies. Och det är typ det enda som gör att han inte vill vara riktigt vegan for real, för att han vill äta kakor. Cookies. Oh, yes. Och jag har faktiskt bakat ett par kakor och jag länkar receptet till dem i beskrivningen och de får 5 av 5. De får 5 av 5. De får faktiskt det. Indeed. Men det är ganska soft om man hittar några kakor som man inte behöver liksom baka, utan man kan bara köpa dem färdiga som oss. Ja, men precis. Om man liksom inte har lusten att baka. Ja. Oj, vilken balta cookie. Den ser ut så här. Och den var ganska tjock. Ska vi dela på en eller ska vi... Ja, jag tror vi delar alltså. Ja, det tycker jag. Stenhård. Hur går det, Mrs. Strong? Okej. 1, 2 och 4. Okej. Den här får 5 av 5. I ain't gonna lie. Den var faktiskt jättegod. Men jag tycker inte 5 av 5. Det är ändå det här som är ganska förvånansvärt, för innan man skulle tänka sig att käka lite mer veganskt, då tänker man ju mer så här: oh shit, vad kan jag byta ut? Men grejen är, det finns ju redan allting som är veganskt. Som till exempel pizza gjorde vi ju, alltså kakor, mjölk. Jag tycker det funkar jättebra. Mm. Man kan liksom byta ut allting. Ja, allting finns, och det mesta smakar också väldigt likt. Alltså det här kan man ju inte tänka, det här smakar ju som, alltså, typ som vanliga. Ja, det var helt ärligt. Jag tyckte det var nice att de här var typ så här tjocka. Mm. Jag ska vara helt ärlig, jag tycker som sagt det känns ju mycket fräschare att käka sånt här, för att man vet liksom att det är för good causes. Ingen har ju lidit för den här kakan. Typ. Och vad säger du då? Betyg? Alltså den här får typ 4,5. 4,5. Alltså varför ni inte får en 5 är för att, jo jag gillar kakor men jag är inte så här kakmonster som Mr. Det här. Det här är alltså linschips.
Så de hade massa olika, de hade även veganska cheddar chips typ, alltså ostchips. Ja, de hade det. Ja, men det jag tänkte var att istället för att köpa, alltså de hade massa olika, och jag tänkte så här, istället för att köpa vanliga potatischips, då provar vi något helt så här. Linschips kan man inte tänka sig, eller alltså det har jag aldrig hört talas om. Sen fanns det också hummuschips typ, tror jag. Hummuschips? Ja. Okej. Men jag tänker, vi kunde prova de här som skulle, vad står det på dem att de ska smaka? Det är creamy dill. Creamy flavor. Dill. Mm. Mm. De luktar jättegott. Smells good. Så. Inte för att vara den som är där, men de ser ju lite tråkiga ut. Ja, men de luktade inte så tråkigt. Nej. Man det ser, man ut, som, det ser man ut som att det ska vara peppar. Okej. Den går gå. Smaka. Ja. Alltså den smakar typ lite som såna här chips som man kan köpa på bio, vet du? Hot snacks, fast liksom smala. Alltså om du tänker att de här hade varit tjockare, ja, så hade du typ smakat hot snacks typ lite grann. Ja, eller, faktiskt. Hade de inte det? Dock så är det ju inte samma smak, för de har ju inte creamy dill. De har väl lite mer chili. Men du har ju många, du tycker om dem här. Ja, de här är goda. Hela dem. De här är bra snack alltså. Okej, hur många poäng? Jag ger typ 5. Du ger 5 alltså? Jag tyckte den var jättegod. Mm. Ja. Mm. Jag har någonting. Ja, den var 4 alltså. Den var god. Den var riktigt god faktiskt. Mm. Mm. Säger hon då? Sorry. Hunden? Ja, Barbie. Hon får komma hit. Barbie, kom! Jag säger vad hon tycker då. Ja, visst. Njam, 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 njam. 5 av 5, eller? Hi, 5. 5. 5 poäng. Ja, men jag tyckte de var nice. De var goda. Det var bara du som gav dem 4. Ja, men du vet ju cookies is my thing. Jag är ett chokladmonster. Det är mer typ min grej än kakor. She's crazy for the chocolate, you know. Och den här är jag jättetaggad på. För att förut så sa jag att jag ville ha den där iChock. Och hon i butiken sa att den här var godare än iChock. Så jag bara, what? Och hon sa typ att den här smakade liksom mer som choklad. Jag vet inte. Mm. Och det här är alltså en organic fair nectar de coco coconut nectar choklad. Okej. Intressant. Den ser ut så här i alla fall. Open it. Let's do this. Mm. Den ser ut så här i alla fall. Den är ganska smält. Ja, det gör ingenting. Det är bara gott. Jag kan ta. Kan du tala? Oj, jag blir helt kladdig. Mm-hmm. Okej, vi smakar. Let's go. Ja. Den var väldigt så här mycket, eller vad säger jag. Ja, den var rejäl alltså. Mm. Den var mycket. Ja, men den bara svällde i munnen liksom. Mm. Det var riktigt, jag tyckte den var god alltså. Det var väldigt typ krämig. Mm. Men jag tycker nog att iChock var godare. Eller så bara att den här är väldigt smält. Men den här smakade väldigt mycket, den hade väldigt mycket smak. Men den var god. Den var mycket god. Men den får ingen 5. Dun, dun, dun. Okej, den får typ... Jag kan inte välja om jag vill ha ger den 3 eller 4, men det här var inte min favoritchoklad som hon i butiken sa att det skulle vara. Hon ljög. Eller hon kanske tyckte det var det. Nej, jag tycker nog att iChock var godare, men det här var god, så den får en 3,5. Du kör dina halvar alltså. Ja. Jag säger en... Jag 3. Den får 3. Ja, jag säger samma. 3. 3. Okej. Okay. Okej, vad säger du om någonting att dricka nu då? Mm? Whole Earth Organic Sparkling Cranberry. Made with neutral ingredients. Så det här ska alltså vara typ en läsk. Mm-hmm. Som är helt liksom helt naturlig, organisk och inga till, alltså så här, tillsatser eller någonting, vad jag förstod det som. Ja, det ser fräscht ut alltså. Mm. Det var en fin, eller så här fräsch burk typ. Ja, visst. Okej, du får smaka först. Okej, men jag säger ingenting, annars skulle jag ta. Nej. Snitches get stitches, you know. Ja, drick den. Alltså den smakade väldigt så svagt typ, är det vad man ska säga. Mm. Eller hur ska man beskriva det ens? Den smakar ju cranberry, det är den smakar så svag cranberry typ. Mm-hmm. Alltså lite som en svagt blandad saft med bubblor i. Ja, jag tyckte den var riktigt fräsch faktiskt. Jag ger den en 5 alltså. Definitivt. Jag ger den nog en 3. En 3? En 3, jag tror det. Mm-hmm. 3. I'm not gonna tell why, jag bara känner så. Det var så jag kände. Du bara känner. I can't help it. Mm. Mm. Nu ska vi ta den här. Pulsin Natural High in Protein. Det här är väl typ en proteinbar då? Mint Choc Chip Protein Snack. Det här är ju din grej. Det gillar du ju After 8, back in the days.
Jag har inte varit så mycket fast för inte, choklad. Fast det var inte det. Det var inte det. Jag har inte det. Alltså jag har ätit, jag har aldrig köpt after eat själv. Men nej. Om någon liksom ställer fram en after eat så där på kvällen så att jag bara nej, nej tack. Nu du bara nej, klockan är inte åtta än. Klockan är inte efter åtta än. Men det tänkte jag, för att jag har ju tyckt ibland att det kan vara trevligt att ha en proteinbar i väskan. Och alla innehåller ju typ basterprotein och det får man inte äta numera. Eller får och man får inte, man gör ju inte det när man är vegan. Man bör inte äta. Nej, men man gör ju inte det, det gör inte jag i alla fall. Och då har jag helt enkelt inte ätit en proteinbar. Så det vore ju ganska skönt att hitta någonting som man kan ha i väskan. Och då provar vi den här. Är den upp och ner? Jag tror inte det. Nej. Men ser det ut så, det smakar bara. Ja, jag känner, det luktar väldigt mycket mint. Ja, jag känner doften direkt. Alltså det här, jag anar. Du kommer inte gilla den, eller? Du kommer inte gilla den. Nej, det kommer jag inte göra. Det ser ut så här. Okej, smaka. Samtidigt. Åh, nej. Tycker du att det var äcklig? Ja, jag har aldrig varit någonting för mint och choklad. Nej. Nej. Okej, vad får du för poäng då? Oj, den får en etta alltså. Nej, jag tycker den var god. Okej, om jag får den, det får en femma. En femma? Alltså känner du konsistensen eller? Den här är så mjuk. Jag sköljer ner mig lite sånt. Men är du seriös? Tycker jag så äckligt? Men det är bara för att inte du gillar mint. Jo, mint är gott för sig. Choklad är gott för sig. Mixed together. Vi säger så här då. Att de flesta såna här raw bars, de brukar typ smaka väldigt mycket dadlar. Och så här russin och så. Gjorde inte den här, utan den smakade faktiskt choklad och mint. Och jag tyckte det var jättegott. Det var jättegod. I can really recommend this for you guys. Om ni gillar mint såklart. Och choklad tillsammans. Together. Vad står det? Goody good stuff. Ja. Goody good from, stuff. Free from gluten, laktos och gelatin. Ja just det, gelatin, det är ju det här grisfettet. Åh, så äckligt. Uff. Ja. Vill du länka den där videon? Ja, eller det på var... Freely Banana Girl, ni vet säkert vem det är om ni är lite insatt i vegan grej. Hon i alla fall la upp en video där hon visade vad gelatin var och hur det tillverkas. Och alltså man vill typ spy. Så att om ni är känsliga, titta inte. Om ni är intresserade, titta absolut. Titta, för att man vill liksom inte äta gelatin längre efter det. Ska jag vara helt ärlig och säga, man får vara skyldig till att se den videon om man käkar... sånt här godis, eller inte sånt här godis men godis, då är man fan skyldig till att göra det. Ja men alltså, det är ju som gelatin, finns det så himla mycket saker. Ja, det är så himla mycket saker. Och det skrämmer mig typ att det finns ju så mycket saker när man tänker på vad det faktiskt egentligen är. Ja, ja, nu smakar vi det här. Och då ser den ut sådär då. En liten glad, vad är det för något? Cola. Cola, som säger I like this. Den här känns jättemjuk, den ser ut så här. Har den legat i solen eller är den så här? Nej, den är så här mjuk, den har ju haft den inomhus i påsen ju. Det kör okay. Vad tycker du? Jag ska vara helt ärlig, det enda jag känner det är choklad och mint alltså. Men skämtar du? Mm. Jag tyckte den var jättegod. Den var jättegod faktiskt. Den var jättemjuk och söt och den smakade peach. Mm-hmm. Alltså den smakar ju peachgodis. Ja, alltså den, liksom. Den levde ju upp till förpackningen liksom. Jag tycker den var god. Mm-hmm. Fem poäng av mig. Jag säger... Fyra. Vilket betyder att den är rekommenderad och vi kommer köpa den igen. Indeed. Yes! Nu har vi en sak kvar. Och det är den här. Och det skulle... Hon i butiken sa att det här är vit choklad. Man bara... Finns det vegansk vit choklad? Ja. Den ser ut så här. Och den är från Vivian. Och det är... Erdbeer Buffalo Crunch. Mm. Den ser alltså ut så här. Och det ser typ mer ut som... Vad var jag sa? Yoghurt. En choklad. Nu har vi avslöjat att vi har gjort det här en gång. Vi har gjort det här en gång, men den slutade filma så att nu provar vi en gång till. One more time. One more time. Omgång nummer två. Mm-hmm. Och i förra omgången sa att den här var jättegod och du säger att den här med. Fyra. Fem. I give it a five. Plus. Fem plus. Exakt. Ja, det sa jag. Jag sa fem plus för den var så god. Mm-hmm. Den här kan jag liksom tänka mig att äta... Varje dag. Ja. Livet ut. Ja. Ja. Så det här var allt för den här videon. För att nu har vi provsmakat allting. Mm-hmm. Och jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra. Och i så fall får ni gärna trycka på tummen upp. Och det var allt för den här gången. Yes. Så till next time. Ha det bäst. Ha det bäst. Tja. Hejdå.